Vilken låt är det ska tolka idag? Idag ska vi sjunga I evighet. I evighet. Ja väl, på norsk. På norsk. Ja på norsk ja. Mm, så jag är glad. Jag ska bara höra för det här blir inte show här för mamma är klar. Har du klar? Du kan ju komma in rätt och slett. Kan ju mamma få komma in då? Hon är helt med. Ja, men du vill ha mamma in? Ja. Ja, kom in då. Jag syns ja. Det. Vet om jag har. Hon kan stå föran med lighter. Ja. Lite sån lighter mor. Du får ta och sätta dig på den stolen här du då. Ja. Sitta föran här då. Ska du sitta där? Jag kan ta och sätta mig här ja. Ja, når jeg skal høre noe, tjena, morsan. Noe så vakkert som dette her, så må jeg... Skal jeg ha lommetørkelig klart? Ja, og så må du ha en liten lighter eller noe sånt. Jeg tror ikke du trenger lommetørkelig i dag. Jeg tror du får bare holde deg fatt av jævla. Wait, let's go.